Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg dömer dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem så... vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheid-rörelsen. Det var min tanke och det har jag trott alls sedan dess. I förra avsnittet försökte vi lyfta fram fler märkliga saker som gör att man kan gräva vidare i uppgifter som lämnas i olika utsagor. Vi visade hur orimliga förklaringar, motsägelsefulla resonemang och allt för tvära kast utan rimliga förklaringar i tidigare resonemang kan avslöja mycket om motiv i reaktioner och hur diskussioner förlöper. Detta avsnitt kommer att vara lite annorlunda då vi kommer att tillämpa kunskapen på något som jag menar är relevant och väldigt aktuellt, men som vi kommer att komma till mycket längre framöver i serien. Förhoppningsvis kommer ni få en inblick i hur kunskap om analyser av diskussioner och utsagor kommer att kunna hjälpa till att lyfta fram viktiga argument och bakomliggande motivbilder. Det kommer också ge en mycket bättre förståelse för slutsatser som dras av de belägg för avvikande reaktioner och förklaringar som finns tillgängliga från många av de personer som omgärdar Palmeskenutredningen. Den stora poängen med detta avsnitt är att undersöka en uppgift för sig, ur ett större sammanhang, men över tid i olika kontexter. Allt för att försöka hitta mönster i hur uppgiften debatteras och hanteras. Det som jag hoppas tydliggörs är hur en enskild uppgift kan lyftas ur olika sammanhang och granskas var för sig. På den nivå som faktiskt krävs, för att förstå en detalj, omständighet, ett händelseförlopp och dess utveckling över tid. Det är nämligen här som så många gör bort sig, när de försöker värdera en uppgift begränsat till en viss kontext, utan att utnyttja möjligheten att testa en enskild uppgift isolerat i flera kontexter. Det är nämligen enda sättet att bedöma trovärdigheten i en uppgift, i flera utsagor över tid. Det är även det som avslöjar mönster i bortförklaringar och reaktioner, när någon ställs inför samma uppgift flera gånger. Förhoppningsvis kommer det klarna när exemplet redovisas. Det har nämligen nyligen inför EU-valet pågått en välplanerad och välregisserad påverkanskampanj från TV4 mot Sverigedemokraterna i en så kallad granskning som det finns all anledning att granska ytterligare för att om möjligt hitta belägg för hur mönstret i kampanjen fungerar så vi kan lära oss nya saker om hur MS-media hanterar de drev i de propagandakanaler vi har. För er som har svårt att se någon som helst koppling till Palmemordet, så rekommenderas starkt att fortsätta titta och lära er ändå. Belöningen kommer att komma längre fram. För att försöka behålla ett folkbildningsfokus kommer vi avgränsa vissa delar och helt utelämna stora delar av de andra diskussionerna som också är högst relevanta, men som vi i så fall kan återkomma till om intresse finns framöver. Det är bara skriva i kommentarerna till videon om det skulle vara intressant. Uppgiften som vi kommer att titta närmare på handlar om den delen i Kalla faktas granskning om den så kallade trollfabriken, som skulle beläggas med ett satirklipp,
där dockor med vapen skulle användas som argument av TV4 för att SDs så kallade trollfabrik spred felaktig information. Vi kommer alltså göra en typ av reaktionsvideo på flera olika delar som har med detta ämne att göra, där vi kommer använda källmaterial från flera olika källor. Något som jag hoppas är möjligt, baserat på hur andra YouTube-kanaler agerar. Vi kommer också redovisa flera kompletterande uppgifter som har kommit till över tid, för att om möjligt sätta in uppgifterna i sitt tidsmässiga sammanhang. Poängen med hela denna utsageanalys är att grundligt belysa både källmaterialet och hur händelseförloppet kom till från början, men mycket noga studera hur TV4 väljer att reagera, agera och svara på samma uppgifter när de ställs inför en saklig kritik mot hur de framställt saker. Vi börjar med att titta på den delen i Kalla faktas granskning där detta med dockorna i Malmö används som argument mot SDs kommunikationschef Wallerstein. Klippet är alltså taget från den delen som Kalla fakta lade ut som handlade om hur SD svarade på uppgifterna. I detta klipp är det den så kallade opartiska journalisten som låter Wallerstein bemöta uppgifter de kommer att presentera i deras så kallade opartiska granskning. För att inte ytterligare röra till det med olika benämningar för denna person, så kommer han hädanefter kallas aktivisten. Det är nämligen en bättre definition av vad han är, en politisk aktivist. Klippet är plockat från den delen som berör definitionen av desinformation, där Wallerstein menar att det ska handla om felaktig information. Wallerstein har bett aktivisten att presentera belägg för att SDs kommunikationsavdelning sprider felaktig information i någon form. Återigen, jag tycker inte att jag har drivit så kallade trollsidor av det enkla skälet att jag inte spridit information som har varit felaktig, och du har heller inte kunnat ge mig ett enda exempel på vad som är felaktigt. Jag har gett dig flera exempel, men det är ju med ett enda. Du säger att det är en åsikt som ni står för, fast den inte står som avsändare. Jag kan ge till exempel ett klipp där det står så här: en vanlig dag i Malmö, och sen så är det liksom två personer med turbaner på huvudet och långa skägg som pratar någonting obegripligt och springer runt med kalashnikovs. Det är ju inte en vanlig dag i Malmö. Alltså, Malmö är väl en stad som har enorma integrationsproblem, och dessutom när det kommer till vapen så är det ingen, alltså det skjuts väl rätt frekvent på Malmö, så det, och det är, men inte med kalashnikovs på det sättet, på liksom att de står och diskuterar. Jag skjuter med. Jag tycker att alla poängen med att måla upp Malmö eller påstå att Malmö på något sätt i satiriskt är en kaosstad, det är väl inte så konstigt. Det är kaos i Malmö. Ja, det är ju inte exakt det. Det är väl ingen som tror att de här personerna på bilden skulle bo i Malmö kanske. Skulle heller förmodligen inte tro att det är just de som skjuter i Malmö. Den satir måste ju få finnas för att få fram en poäng. Det är ju på TV4 jättebra på politiska satir och SVT också. Och det här är väl ett försök till att hålla på med satir också. För att få fram en poäng. Och poängen är väl att det skjuts mycket i Malmö och beror på dålig integration. Och det kan jag väl förmodligen hålla med om också. Men om man skruvar olika saker så att man beskriver världen på ett sätt som den inte riktigt är. Även det kan ju finnas korn av sanning i desinformation, men överlag blir det ju vilseledande. Är du med på det? Jag ser inte, vad var den saken som du nämner, vad är det som är vilseledande med det? Det är ju inte en korrekt bild av att det är en vanlig dag i Malmö. Nej, men det är ju satir. Ja, men jag kollar på parlamentet löpande. Ni skämtar rätt friskt om oss som parti där. Jag tror att folk förstår, framförallt folk som är på TikTok på liknande sidor, att förstår vad memes är och vad som är en skämtkultur. Folk som ser den bilden du läst upp tror jag är helt övertygad om att det där är inte Malmö, och att det inte heller någon som på riktigt menar det. Däremot så kanske det finns en, precis som säger, en korn sanning i det. Typ mycket invandringsproblem i Malmö och mycket skjutningar i Malmö. Kanske inte just med kalashnikov. Jag är inte intressant. Jag tycker precis det är lovasat för det för vapen. Det som blir så tydligt med detta klipp, och här är det verkligen så viktigt att vara noggrann, lyssna flera gånger och förstå nyanserna. Det finns nämligen ett otroligt tydligt och viktigt flöde i diskussionen. Det finns alltså ett tydligt orsakssamband.
Wallerstein efterfrågar verkligen konkreta belägg för att SD har spridit felaktig information. Det är precis i denna stund som aktivisten drar upp det förberedda exemplet med dockorna med vapen och texten En vanlig dag i Malmö. När Wallerstein påtalar att det är satirklipp lyfter aktivisten fram att det specifika vapnet inte är typiskt för en dag i Malmö. Det finns alltså ingen tvekan om i flödet i dialogen att aktivisten menar att just det vapnet är felaktig information som han framhäver ska uppfattas som desinformation av den som ser klippet. Det här är viktigt när man verkligen tittar på klippet och spaltar upp flödet i diskussionen och hur ordväxlingen sker. Det efterfrågas exempel på felaktig information som sprids från SDs kommunikationsavdelning och aktivisten lägger då fram ett satirklipp som det inte finns en enda person som kan tolka innehållet som något annat än satir med en antydan om att det förekommer dockor med turbaner som talar osammanhängande på gatorna i Malmö idag. Aktivisten vill alltså hävda och påstå att satirklippet med dockorna är ett relevant belägg för felaktig information och att personer då ska tolka det som en förvriden verklighetsbild av staden Malmö. Nu fick vi som tittade på programmet inte se klippet för att själva bilda oss en uppfattning, men som tur är finns en Marcus Allard som förtjänstfullt grävde fram klippet kort därefter och visade på hur orimligt det överhuvudtaget var att någon skulle tolka klippet som något annat än satir och absolut inte riktiga personer med riktiga vapen eller ens Malmö. Så vi tittar på den sekvensen som visst ska vara plockat från filmen Team America. Och så här fortsätter det. Hellerud ska minsann ställa trollarmégeneralen Joakim Wallerstein till svars för desinformationen som sprids. Och i och med att hela reportaget och det rikstäckande mediedrevet bygger på att dessa mytomspunna trollkonton sprider desinformation i massiv skala så måste det ju krylla av exempel som TV4 kan lyfta fram. Och här kommer ett av de exempel som de pratat väldigt mycket om. Till exempel ett klipp där det står så här en vanlig dag i Malmö och sen så är det liksom två personer med turbaner på huvudet och långa skägg som pratar någonting obegripligt och springer runt med kalasjnikovs. Det är ju inte en vanlig dag i Malmö. Låter väldigt allvarligt. Speciellt att döma av Wallersteins seriösa svar också. Alltså, Malmö är väl en stad som har enorma integrationsproblem och dessutom när det kommer till vapen så är det inget, alltså det skjuts väl rätt frekvent på Malmö. Så det, och det är, men inte med kalasjnikovs på det sättet på liksom att de står och diskuterar. Det här är bara ett kort utdrag från Helleruds mycket allvarliga konfrontation här avseende den djupt samhällsomstörtande desinformationen som han själv beskrivit. Och efter att ha sett det här så kan man fundera på vad är det för typ av missvisande klipp som riskerar att lura människor så grovt att de tror att klippet är äkta, direkt från Malmö? Jag vill att vi nu kollektivt stålsätter oss och föreställer oss hur det här klippet kan se ut så att vi verkligen är rustade för att gå igenom den här påverkansoperationen som troligtvis består av svartvita bilder. Intryck som lätt kan manipulera oss till att tro att någon skjuter med kalasjnikovs och pratar obegripligt. Ett klipp som Kalla fakta valt att inte visa i samband med att de intervjuar Wallerstein här. Vilket man ju skulle kunna tänka att man kanske borde visa upp för att förstärka sitt stora avslöjande om vilken brutal desinformation som SD skickar ut och hur lätt det är att tro att den är en autentisk skildring av verkligheten, att det är filmat i Malmö. Som sagt, föreställ er klippet nu. För det är uppenbarligen så farligt att bevittna att Kalla fakta valt att inte visa det. Men nu ska vi titta på det. Hela. Gurka Allah, Muhammad Jihad. Arabiskana. Bagala, Muhammad Jihad. Arabiskana. Bagala, Muhammad Jihad. Jaka, jaka, Muhammad Jihad. Muhammad Jihad. Bak, Durka, Durka Allah. Arabiskana. Durka, Durka, Muhammad Jihad. Haka, Sherpa, Sherpa. Bagala. Se upp med vad du gör. Ah, durka, durka, durka. Det är tur att vi har Emil Hellerud så att vi inte manipuleras till att tro att det springer runt marionettdockor från den animerade komedin Team America i Malmö
Det skulle ju vara väldigt obehagligt med tanke på att huvudpersonen där som är förklädd till taliban just den där scenen precis rakat av sig sitt pubisår, om jag inte kommer ihåg allt fel, och limmat fast det i sitt ansikte för att inte avslöjas av de andra talibanerna. Alltså, Durka Durka Mohammed Jihad. Och visst är det lätt att falla för det här klippet. Många av oss trodde ju att det såg ut så där i Malmö ju. Visst börjar man förstå varför Emil Hellerud väljer att aktivt utelämna klippet i sin helhet. En stor eloge till Marcus, som tydliggör vilken typ av klipp det egentligen handlar om, som aktivisten alltså använde för att försöka belägga sina mycket tunna självtillverkade påståenden. Man börjar redan ana varför klippet aldrig visades upp i sin helhet. Titta gärna på hela videon med Marcus för att få reda på hur mönstret upprepar sig i hur aktivisten tidigare har påstått saker som han vägrar belägga med fakta. Nu försöker vi begränsa oss till en enda uppgift, men nu finns alltså en mycket tydlig avsaknad av faktiska belägg, som aktivisten blir konfronterad med i andra sammanhang. Det är nämligen redan i ett annat klipp på YouTube som aktivisten dyker upp igen i samtal med en person som blivit uthängd som troll av samma aktivist, trots att han inte alls har något med SD att göra. Vid två tillfällen i klippet kommer just denna uppgift upp igen. Vi börjar med den första. Lyssna verkligen noga på hur aktivisten hanterar kritiken. Och så var ju grejen att den intervjun du gjorde med Wallerstein så blev det ju rätt komiskt, tyckte jag, för jag att dina exempel var ju verkligen humorklipp eller satir liksom. Och det var till och med dockor så här, om alla kanske har sett det här liksom, en vanlig dag i Malmö så här, så säger du att det inte är en vanlig dag i Malmö. Nej, för det är liksom, det är inte dockmänniskor där, utan det är människor och så vidare. Men står du liksom fast vid det, eller vad ska man säga? Det är ju väldigt nyfiken på då som satiriker, att du, satir är farligt eller det är dumt eller det är desinformation? Nej, alltså satir och humor som märks som satir och humor, det är ju satir och humor. Det är ju liksom, det är inget konstigt. Det har vi massa av. Det kan vara jättekul. Det är liksom, kan vara förlösande att skratta åt någonting som är jobbigt liksom. Problemet här är ju att man använder humor för att till exempel förlöjliga politiska motståndare. Man ser en av nätkrigarna sitta så här, man ska göra narr av Moderaterna, man ska skita på Moderaterna, då använder man den här typen av musik och de sprider ett liksom väldigt ensidigt upprepande budskap. Alltså de använder tekniker för liksom propaganda och påverkan. Där humor också blir ett sånt verktyg. Mm. För att det är lättare att ta till sig ett budskap om det dessutom är roligt. Liksom. Det blir mer ofarligt. Man använder det för att liksom normalisera åsikter som kanske normalt inte hade accepterats. Och sen kan man säga att det är bara humor. Men systematiken i att använda det och just det här att förlöjliga motståndare till exempel. Så att man skrattar åt dem. Man gör narr av dem. Det är ett sätt att sprida desinformation. Det är någonting som Myndigheten för samhällsskydd och beredskap till exempel har pekat ut som en teknik för desinformation. Sen så det Sverigedemokraterna har gjort och som de ju har varit väldigt framgångsrika med, det är att de har lanserat någon teori av sin egen definition av desinformation. Att desinformation måste vara helt felaktig fabricerad information. Det stämmer inte. Utan desinformation kan också vara vilseledande information. Och man kan göra vilseledande information på olika sätt. Och det allra tydligaste sättet som jag ångrar att jag inte var tydligare med i den intervjun. För han vill inte ställa upp sig igen och svara på det. Men det är att när man har en massa anonyma konton så skapar man en illusion av att det finns ett större engagemang för en fråga eller olika frågor än det faktiskt finns. Och den illusionen är ju falsk. Den är direkt felaktig. Och det, där är flera experter, bland annat på Totalförsvarets forskningsinstitut, som har sagt att det är en typ av desinformation. Sen sitter han, alltså, vi måste ju alltid ge utrymme till dem vi granskar. Vi har filmat dem med dold kamera. Det är väldigt hårt. Vi måste liksom ge honom möjlighet att förklara sig. Och sen så
använder han mycket av den tiden till att liksom rikta in sig på att desinformation, säga då att desinformation enbart skulle vara felaktig information, och vad är det som är felaktigt? Han återkommer till det gång på gång i intervjun, så det går liksom inte att redovisa den intervjun och hans bästa argument, vilket vi måste göra, utan att ta upp det. Och då blir det väl lite olyckligt att man hamnar i den diskussionen liksom. Men ja, för egentligen inte det som är grejen. Stoppa dig, men för det, jag hänger inte riktigt med dig där när du är inne på, det låter ju ändå som att du liksom lägger värderingar på satir, ungefär som att om de här myndigheterna du nämner skulle på något sätt värdera satir och lägga sig i det, det är ju verkligen inte demokratiskt. Jag har lite svårt att förstå varför satir skulle vara ett problem. Alltså, normalt är det inget problem. Men varför är det nu då? Jag är inte det, med det, liksom. För att det beror på hur man använder satir. Ja. Om men du... det borde inte spela någon roll. Det är ju lite grann så yttrandefrihet fungerar, att det spelar ingen, och vi måste liksom, även de som har dåliga åsikter måste få skämta, framförallt kan jag säga, men om det eller det går inte att, vem ska det, för det är ju, ja, det är ju det Wallerstein säger, ja, det var inte riktigt så många tydliga exempel på konkret disinformation, utan det var satir där man liksom, ja. Det är systemet som är grejen. Ja. Det är systemet, det är systematiken. Att man har de här anonyma kontorna, så blir det ju per definition. De vill ju gärna prata om liksom enskilda exempel och så, men det är ju inte det som är grejen, det är inte det som är problemet, det är inte det som alla reagerar mot, utan det är ju, det är ett sätt att liksom flytta fokus från det som är grejen, och det som är grejen är systemet. Det är det alla forskare och experter säger, att systematiken i att ha anonyma konton skapar falska bilder och liksom, förstör liksom förutsättningarna för det demokratiska samtalet. Mm. Här blir det intressant. Satir och humor är nu helt okej för aktivisten. Det kan både vara kul och förlösande. Men det ska det inte handla om i dockklippet. Då ska det handla om att förlöjliga politiska motståndare. Exempel lyfts fram som att göra narr av moderater eller skita på moderater. Problemet är att det inte är sant. Klippet har han ju själv lyft fram som ett exempel på hur ett klipp med Kalasnikov inte stämmer med en vanlig dag i Malmö. Ett klipp med dockor som är tagen från en känd film. Ett typiskt sätt att blanda bort korten mot de som är okritiska. Nu blir det helt plötsligt svammel med påklistrade epitet som aktivisten gärna vill fortsätta smeta på, som ensidigt upprepande budskap, olika tekniker för propaganda och påverkan, där just humor ska användas som ett verktyg. Alla dessa växlar dras alltså av ett roligt satirklipp med dockor, från en känd film. Hoppas alla nu märker att fokuset från aktivisten helt har flyttats till en senare diskussion om att det även funnits satirklipp som involverat samarbetspartier i regeringen, trots att detta inte alls var en diskussion om det klipp det pratar om. Det är verkligen en fråga om fokusförflyttning här från aktivisten. Aktivisten fortsätter sedan att knyta ihop hans egna tolkning och påstående med Myndigheten för samhällsskydd och beredskap för att belägga hans egna tolkning, trots att myndigheten själv inte ställer upp på det aktuella fallet de pratar om. Vidare lägger aktivisten över hela skulden på SD som att det är de som har hittat på en helt egen definition av begreppet, trots att de citerar en känd källa. Som aktivisten nu benämner som helt felaktig fabricerad information, vilket ännu en gång är en lögn. Så har aldrig SD formulerat sig i diskussionen de hade. Wallerstein gav själv i intervjun ett exempel på att det skulle kunna handla om att SD hade påstått att Malmö är Sveriges största stad. Uppenbart överdrivande från aktivisten. Ännu en gång försöker aktivisten lägga över skulden på SD för att inte vilja kommentera, trots att Wallerstein var mycket tålmodig och resonabel i den intervjun som han gav aktivisten möjlighet att göra, med så pinsamma dockklipp som belägg för falsk information. Ännu en gång ska fokus flyttas till anonyma konton, som inte heller har med bilden av Malmö att göra. Det är en helt annan diskussion. Nu undviks hela det konkreta exemplet, genom att det svävande ska snackas som en illusion om att det finns ett större engagemang för en fråga, vilket också är en helt annan diskussion. Det har inget med själva dockklippet att göra.
Nu är det illusionen som är falsk och direkt felaktig. Ännu en gång blandas korten bort och ska stödjas av en försvarsorganisation. För att helt undvika att prata om det extremt dåliga exemplet som han själv gav, så projicerar sedan aktivisten det till att han är tvungen till att låta Wallerstein bemöta granskningen och att det är Wallerstein som väljer att rikta in sig på begreppet desinformation och deras egen definition. Finns det verkligen inte någon annan som märker hur smutsigt aktivisten lägger över skulden på Wallerstein för att han var tvungen att dra upp dockklippet? Fakta är att det är aktivisten som påstår saker och att SDs kommunikationsavdelning sprider desinformation, som Wallerstein vill ha belägg för. Det är då klippet dras upp av aktivisten. Skulden läggs helt över på Wallerstein, för hur samtalet blev, och att de bara är skyldiga att då redovisa det. Aktivisten nämner såklart inte att hans illusionsvinkel inte alls hade något med Wallerstein-samtalet att göra. Som tur är ställer Viktor Klemming den viktiga frågan om vem som ska bestämma vad humor och satir är, vilket bara aktivisten försvarar med att det är systemet, och att det har med anonyma konton att göra som i grejen, när det egentligen handlar om att det är SD som gör det, och är väldigt omtyckta och framgångsrika. Kom ihåg att det från början när aktivisten gav exemplet inte alls handlade om illusioner, anonyma konton, det handlade om en felaktig bild av Malmö, baserat på ett dockklipp där de pratar helt osammanhängande. Allt annat är fokusförflyttning. Som tur är släpper inte Viktor diskussionen när aktivisten försöker villa bort fokuset, så lite senare kommer klippet upp igen. Okej, när han säger att det ger exempel på disinformation som vi sprider, så går du till de här satiriska klippen. Fick jag svar på, för man blir lite rädd där när du liksom inte riktigt, när du anser att det är ett exempel på disinformation. Så här ser ju inte en vanlig dag ut i Malmö. Menar du det? Jag tror vi trasslar in oss lite i begreppen här. Just det klippet, där är han ju väldigt, han är inne och fiskar och vill komma tillbaka till det här. Vad är det som är felaktigt? Vad är det som är felaktigt? Och då drar jag ett exempel ur hatten så här. Okay. Men till exempel, gör man den här beskrivningen av Malmö, så är ju inte det en liksom korrekt beskrivning av en vanlig dag i Malmö, och då säger han, nej, men det är ju humor, det är ju satir. Ja, men det är ju, men är det inte det då? Det var det jag känner inte att du, det är humor. Aha. Och det är satir, absolut. Sen så finns det ett problematiserande kring desinformation och liksom hur man kan använda humor och satir för att sprida desinformation. Och problemet så här, det är klart, om man blandar ihop det här, om jag säger att liksom, då blir det rörigt liksom. Men jag anser egentligen inte att jag har blandat ihop det, utan jag svarar på frågor från Joakim Wallerstein i det här fallet för att försöka liksom tillmötesgå honom. Och sen får han utrymme och prata om det. Utan det som är desinformation som vi har pekat om, jag tror att vi pratar inte så mycket om desinformation i programmet heller. Jag tror det nämns en gång i första programmet, en gång i andra programmet liksom. Sen har det blivit så här, de vill gärna fokusera på det och liksom vad som är felaktigt och så här, för att, men det som är desinformation är ju det systemet, det systematiska spridandet, ensidiga spridandet av budskap som riktar in sig på vissa frågor som skapar den här illusionen. Och det är att liksom förlöjliga politiska motståndare med hjälp av satir till exempel. Men det är ju någonstans, det är ju ultimata hälsotecknet på en demokrati liksom, att man har yttrandefrihet och komiker är en narr liksom som driver med kungen och de styrande. Så jag har så svårt att se problemet och blir men, nästan... Men jag förstår, jag tycker det är väldigt intressant. Ja. Så här, du är ju komiker. Ja. Liksom. Och humor, jag tycker det är kul med humor. Jag skrattar jättemycket. Vad gillar du liksom för humor? Ja, men, om du har en exempel typ. Ja, men, jag tyckte det var väldigt kul. Tyvärr så lades det ner som public service. Uh-huh. På God morgon världen radioprogram. De drev ja, med Batra. Det var väldigt bra. Ja, faktiskt. Det var jättebra. Och de sparkade åt alla möjliga olika håll liksom. Tydligt utmärkt som satir liksom. Men när man börjar använda satir som ett sätt för att driva politisk opinion, för att sälja in ett budskap och för att göra narr av ens motståndare, då blir ju humorn ett verktyg.
Är du med på det? Det är inget problem med det, jag är så fast vid liksom att men förstår är det, men det användandet, det är ju inte humorn i sig själv som är problemet, utan de vill ju gärna säga ja, men det är ju bara humor, men det är ju hur humorn används. Jag pratar ju inte om humorn, jag är liksom så, utan det är ju användandet och metodiken och systematiken i hur man använder humor. Och vi har en myndighet som jobbar med att skydda oss mot det här. De har pekat ut satir och humor. Var det MSB? Ja, men det är MSB. Det låter som något jag inte skulle hålla med om överhuvudtaget. Liksom. Det här låter helt livsfarligt. Det låter Nordkorea liksom. Men jag försöker bara förstå. Men jag förstår det rätt om det är så att man gör humor och att man gör satir. Det är egentligen inte det som är problemet. Det är inte att alls. SD gör det i en... Att SD gör det som ett politiskt parti. Är det det? De får såklart göra det som politiskt parti. Problemet är ju att de gör det under falsk flagg. Att de har de här anonyma kontorna och gör det där för att skapa den här falska bilden av hur den politiska debatten ser ut. Det är det som allt det här andra liksom, ja men det är humor, ja men konton hit, enskilda exempel dit, det är ju bara ett sätt att flytta fokus. Jag menar, jag vill gärna komma tillbaka till det här, de anonyma kontona, det är det som är grejen. Sen berättar vi en massa runt omkring där. Ja men jag förstår det och jag uppskattar det, för många undrar ju säkert det här som du undrar liksom. Sen kan man ha så här filosofiska diskussioner om så här, är humor alltid problematiskt, när blir det mobbning liksom, man mobbar någon och skrattar åt någon på skolgården, är det humor? Jag vet inte, alltså jag har inte tagit ställning till det utan det jag kollar här är hur ett politiskt parti, utan att tala om att de står bakom, använder humor som ett sätt för att få väldigt unga människor att byta politisk uppfattning. Lyssna väldigt noga här på de överslätande och svamlande argumenten. Nu handlar det om att de trasslar in sig i begreppen. Aktivisten lägger ännu en gång över ansvaret och skulden på Wallerstein genom att mena att det är Wallerstein som fiskar för att söka svar på vad som är felaktigt när det handlar om desinformation. Vad som framgår tydligt i intervjun är att Wallerstein ödmjuk och intresserat faktiskt försöker förstå vad det är aktivisten anklagar Wallerstein för att göra och då bara försöker reda ut begreppet med konkreta exempel. Helt normalt diskuterande. Men nu påstår aktivisten att han blir tvungen att dra ett exempel ur hatten för att på ett smutsigt sätt försöka förminska sitt mycket dåliga exempel genom att ge sken av att han bara på måfå kom fram med klippet med dockorna i Malmö. Aktivisten beskyller igen Wallerstein för att förklara det med humor och satir, vilket aktivisten till slut även får erkänna att det är, men... Då flyttar aktivisten helt fokus till ett flummigt problematiserande kring desinformation, som då ska röra till diskussionen igen. Allt ska då bli rörigt, men fortfarande anser inte aktivisten att han har blandat ihop det. Nu är det aktivisten som passande drar på sig offerkoftan, och bara svarar på frågor och lägger över ansvaret på Wallerstein, för att tillmötesgå honom. Klassisk projicering på annan person, när det blir obekvämt för en själv. Aktivisten svamlar sedan vidare om att det knappt alls har pratats desinformation överhuvudtaget i programmen. Allt för att nu förminska det pinsamma i att det är hans egna hemsnickrade tolkningar som mycket av granskningen bygger på. Vi ska kontrollera det senare. Detta är ett helt sjukt och motsägelsefullt argument, eftersom det är i princip vad hela sakligheten går ut på i aktivistens påståenden och verkligen det som ligger till grund för diskussionen om satirdockklippet. Allt handlar förstås om att kunna klistra på epitetet trollfabriker, och där ingår desinformation som ett begrepp. Ännu en gång fortsätter aktivisten och lyfter fram det flummiga i att desinformation nu är det systematiska spridandet av information. Nu handlar det alltså inte längre om det uppenbart satiriska dockklippet. Nu är det illusioner som skapas och förlöjligande av politiska motståndare. Vad har det med dockklippet att göra? Vem är den politiska motståndaren? Vidare blir det en diskussion om humor, där aktivisten själv påstår att det är kul med humor, ger något exempel, men drar gränsen till att driva politisk opinion för att sälja in ett budskap och göra när av en motståndare, då blir det enligt aktivisten ett verktyg. Men, precis som Viktor säger, det är väl inget problem. Vad är aktivistens tagning på herr talman?
är det ett verktyg för politiskt opinionsbildande? Fungerar humor, satir och politik ihop då? Nu är det alltså inte humorn som är problemet, utan hur den används i metodiken och systematiken. Eller som aktivisten egentligen tänker, att det är SD som framgångsrikt står för den. Det är här som aktivisten drar sitt enda kort han har, med att dra in myndigheten i definitionen av det här, bara för att slippa den jobbiga situationen i att det är han själv som påstår allt detta, och drar sina egna snäva gränser för vad som är politisk humor, och vem som får använda den. Det blir väldigt märkbart sedan när frågan ställs på sin spets, att det är okej med humor, till och med från SD om det inte är via anonyma konton, som aktivisten ska definiera som false flag, eftersom det blivit ett begrepp som även det kan smetas på SD. Att andra partier är otydliga med sin bleka humor under namn som inte kan knytas till partierna utan att man googlar, blir bara ett otroligt pinsamt argument i samma diskussion. Det svamlas sedan vidare om falska bilder och hur den politiska debatten ser ut, allt för att beskriva en flummig bild av det skohornade narrativ som aktivisten försöker måla upp för de stackars personerna som verkligen anstränger sig för att hänga med i aktivistens otroligt flummiga bortförklaringar och filosofiska förklaringar. Och ännu en gång har fokus helt flyttats från det otroligt dåliga exemplet på felaktig information om Malmö, som dockorna i klippet redan varit från början. För att sedan fortsätta utforska hur aktivisten reagerar och svarar i sina utsagor i samband med att han blir konfronterad med uppgifterna om dockklippet, tar vi och lyssnar på två andra klipp. Det är när aktivisten gästar sista måltiden som dockklippet kommer upp. Vi lyssnar. Men har SD gjort det? Att, de har absolut spridit polariserande budskap. Ja, men det... Sen har det blivit den här diskussionen om desinformation. Nu blir det återigen en semantisk analys här. Det vi har sagt, vi använde det typ en gång i första programmet och en gång i andra programmet och sen har det blåst upp lite. Ordet desinformation, det är ju egentligen inte det som är grejen. Men det vi menar med desinformation och det vi säger i programmet är ju så här att när man samlar en massa anonyma konton för att sprida ett enkelriktat budskap i vissa frågor, då skapar man en illusion av att engagemanget i en fråga är större än vad det faktiskt är. Och det i sig själv är en typ av desinformation. Så att det är liksom mängden och sättet man sprider det på. Okay, men jag måste säga bara en sak om det. Jag kommer ihåg att ni hade ett avsnitt där du intervjuade Wallerstein, eller hur? Och jag tittade på det. Och du tog upp det med skäggiga män med Klashnikov i Malmö. Att folk skulle kunna tro att det är Malmö. Och det kom inte i den intervjun att det var ett klipp från Team America. Så jag satt där och sa, ha. Så för mig, jag uppfattade det som att det är två män med skägg som har Klashnikov i en miljö som kan uppfattas som Malmö. Så att man kan se det och tycka, ah, är de där i Malmö? Men sen upptäckte det att det är typ marionettdockor från Team America. Och det är lite konstigt att du försökte... Är det sanningshalten i memet som är... Nej, det är det ju inte, utan det som händer där i den intervjun är att Joakim Wallerstein vill gärna så här, prata om de enskilda exemplen. Jag försöker ju prata om det här liksom, att man sprider samma budskap i flera olika poster så att det tillsammans skapar en bild, ett narrativ. Och då vill han ha exempel på vad är det som är felaktigt, vad är det som inte stämmer. För han vill definiera desinformation som enbart liksom, felaktig fabricerad information. Vilket inte stämmer, för det är också vilseledande information. Men i den diskussionen så ger jag då exempel på några sådana här klipp. Och jag tror att det är svårt att förstå klippen som enskilda klipp, för det är liksom mängden klipp som är avgörande. Men där har de ju tagit det här Team America-klippet till exempel. Och så har de lagt till text för att ge det en ny kontext och sprida en bild som är humoristisk om hur det ser ut i Malmö. Men är det som formalen inte humoristisk från början?
Jo, visst, absolut. Men är det här desinformation enligt dig, skulle du säga? När det görs tillsammans med en massa andra klipp från anonyma konton som säger samma sak, då blir det desinformation. Okej, så det är en kanske en språkfråga som där vi inte håller med varandra. Jag skulle säga att om det är... Och det är ju inte... om det är en väldigt stor mängd av politiskt satiriska klipp, till exempel... Det skulle inte kvalificeras som desinformation. Om de har typ ett klipp med Team America och sen ett klipp, AI-klipp av Magdalena Andersson som säger att tillsammans ska vi förgöra Sverige. Men alla förstår att det är inte sant. Så det är politisk satir. Det är inte desinformation. Ja, men grejen med satir är att det är ett verktyg som används för att sprida politisk propaganda. Och jag menar, satir, jo, absolut, satir, det och humor, alltså, där humor, håller vi liksom. Ja, med, ja, ja. Men att gå därifrån till att säga att det är desinformation, det är en... Ja, men det händer ju någonting när du pumpar ut det enkelriktat, gör skeva urval, tillför kontext för att skapa... Det du försöker göra med de här klippen, det är att du försöker skapa en falsk övertygelse hos de som tar emot dem, hos gör de som ser det. Dem. Gör inte alla så? Inte alltså, under falsk flagg på det sättet. Nej, men bortsett att det inte är falsk flagg för att man inte har liksom den resursen. Men om vi tar som ett exempel som jag reagerar på, se ifall det går hänger ihop. I förra sommaren så pumpade egentligen Socialdemokraterna ut ensidig bild av att Jomshof är ett säkerhetshot för Sverige. När man gick och pratade med experterna, alla dem, så sa de, nej, det är inte hans uttalanden som är säkerhetshotet. Det är ju liksom koranbränningarna, det är den här påverkanskampanjen. Vad sa du? Eller islamisterna. Islamisterna, men det var också påverkanskampanjen. Som ja, LVU-kampanjerna. Ja, ja. Men alla i Socialdemokraterna i högpost gick ut och sa en och samma grej. Och sen så skulle de ju anmäla Jonsson och det skulle bli en JO-anmälan. Mm, ja, men det är politiskt spel. Ja, men då köpte media... Då hoppar ju media på det och då vart ju det narrativet som att det här vore sant. Och jag tänker så att om man ska utgå ifrån det här teorin, att alla försöker säga en och samma sak, så blir det också desinformation. Men det var inte sant. Om du sprider vilseledande information i andra sammanhang också, då blir ju det också en typ av desinformation. Men det gör ju inte att det här inte är desinformation. Det finns en skillnad mellan, i forskningen pratar man om vit propaganda och svart propaganda. Och den vita propagandan, där är liksom allting korrekt och det är öppet vem avsändaren är. I den svarta propagandan så är det information är vilseledande och du vet inte vem avsändaren är. Okej, vänta. Jag tror jag fattar vad du menar. Fattar du vad jag menar? Och däremellan finns det ett spektrum. Ja. Så om jag sitter på min fritid och så kommer jag på så här, det vore roligt om jag tar Team America-klippet och så skriver jag en hel vanlig dag i Malmö. Och så skriver jag dit texten, klipper ut det och så publicerar på Twitter under mitt eget konto. Och så sprids det skitmycket. Jättemånga tusen retweets eller vad det nu heter nu för tiden. Skulle det också klassas som desinformation? Nej, jag skulle inte klassa det som... Varför inte? Därför att du gör det enskilt i en liksom, som privatperson. Du gör det öppet från ditt egna konto. Du gör det uppenbart då för att det är humor. Okay. Men när du gör samma sak liksom tusen gånger med ett tydligt budskap, då börjar du liksom jobba med liksom retoriska verktyg, propagandaverktyg som upprepningseffekten. Vi tenderar att tro på saker som upprepas och så vidare. Då vill jag dra en till nivå. Ja. Säg att jag är med i ett politiskt parti. Det är jag inte, men säg att jag sitter med i ett politiskt parti. Det är öppet att jag är med i det partiet, jag är politiker eller någonting. Och så sitter vi och har något kommunikationsmöte. Vi är 20 pers. Vi måste steppa upp inför valet. Och då säger jag till dem att hörni, jag har gjort en skitrolig meme. Jag kommer posta den och så får ni alla retweeta den så att den får maximal spridning. För att det är i linje med vad vi tror och tycker i det här partiet. Och så tar jag den memen, delar den med kollegorna och så postar vi det ungefär samtidigt någon kväll. Har jag gått över gränsen till desinformation då? Alltså är det bara att grejen är så här, jag tror att det finns en missuppfattning om att så här, antingen är det desinformation eller så är det inte desinformation. Ofta pratar man om att det finns ett spektrum där det liksom i det ena ändet så är det helt fabricerat felaktiga uppgifter och i det andra så är det liksom sant och däremellan så är det vilseledande i olika grad. Och jag menar, det är inte så att det bara är den helt felaktiga fabricerade informationen som
är liksom problematiskt. Faktiskt inte, för att om du bara sprider helt felaktig konstinformation så kommer ingen att tro på det. Så det är ju när du blandar in korn av sanning och blurrar de där linjerna. Och så att, jag menar, det är svårt att sitta och ta enskilda exempel. Ju mer du liksom höjer temperaturen där i dina exempel, ju mer problematiskt blir det. Jo, men det är det jag är nyfiken på. För säg att jag är gammal libertarian. Liksom. Ja. Säg att jag startar ett libertarianskt parti en dag. Och så sitter jag med mina kollegor igen på kommunikationsavdelningen. Och så tar jag en bild på en unge som är på ett födelsedagskalas och så är tårtan slut. För alla andra barn har tagit tårtan. Och eftersom jag inte gillar skatt så mycket så postar jag den bilden med texten "En helt vanlig dag i Sverige" för att kritisera skatten här. Det är ju uppenbart humor. Sen kommer många inte tycka det är kul. Men det är ju inte olagligt. Och så postar vi den memen, 20 pers, för att det ska bli lite buzz kring mitt libertarianska parti. På vilket sätt är det problematiskt? Jag vet inte om det är problematiskt. Alltså, när man gör så där fina gränsdragningar, då är det egentligen bättre att ställa den frågan till en expert. Det är också så att liksom, det är svårt för mig att dra den liksom skarpa gränsen. Nej, utan men jag tycker vi ska lämna experterna utanför. Ja. För det, nej, men på riktigt, för det är vi som ska gå och välja någon dag. Det är vi som är personerna som blir påverkade av det här. Jag tror vi har förmågan att kunna själva diskutera fram vad som är rimligt och inte. Och jag tycker också språk är viktigt. Så till exempel om vi tar definitionen av disinformation som finns i till exempel Oxford Dictionary. False information which is intended to mislead, especially propaganda issued by a government organization to a rival power or the media. So, like, all fokus är på att det är falsk information, så det måste vara osant. Nej, men nu har du hittat någon. Nej, det är också. Ja, absolut. Oxford, men om du tittar på forskningen, jag har pratat med flera olika experter för att liksom hitta definitionen av ordet, och jag har också kollat på Nationalencyklopedin där det är väldigt tydligt att det är antingen felaktig eller vilseledande. Okay, men, så att jag tror att vilseledande, det är viktigt att ändå ta in. Men det är inte, men Team America Clip är inte vilseledande. Men, så det är också en till språklig sleight of hand, skulle jag säga. Nu blir det riktigt intressant. Aktivisten har nu ändrat definitionen av desinformation från exemplet med Kalasnikov i Malmö till något helt annat. Nu är det anonyma konton som är bidragande till själva benämningen. Nu är det illusionen av att det är större än vad det är, som är huvudbudskapet. Hoppas verkligen att alla förstår hur fokusförflyttningen har skiftats till att handla om just det, när dockklippet kommer upp för diskussion. Det är alltså nu de flummiga begreppen mängden och sättet, som hans egna definition av desinformation handlar om. Sedan följer en frågeställning som faktiskt beskriver syftet väldigt bra med vad aktivisten ville ta upp, men inte visa dockklippet, som påstås vara Malmö. Det var att lura tittarna att tro att SD spridit ett klipp som personer som ser, verkligen skulle kunna tro utspela sig i Malmö. Ännu en gång lyssna på vad aktivisten gör igen. Det är fortfarande Wallerstein som får skulden för att prata om enskilda exempel. Helt oemotsagd får aktivisten ännu en gång hävda detta, trots att diskussionens händelseförlopp aldrig går att ifrågasätta. Det var aktivisten som anklagade och påstod. Wallerstein förklarade sin syn och krävde exempel för att förstå vad anklagelserna syftade på. Det var då som aktivisten drog upp ett förberett exempel med dockor i Malmö. Aktivisten borde aldrig ha fått möjlighet att komma undan med det här. Det är bara att titta på källmaterialet. Nu ska också hela exemplet med klippet biftas bort genom att det inte ens går att beskriva hans nya definition av desinformation, utan det är mängden av klipp. Från början var det konkret att Kalasnikov inte fanns på gatorna i Malmö, men nu är det svårdefinierat och okonkret, mängden klipp det handlar om. Själva klippet är nu helt okej, förutom att det inte blir det när det handlar om ett odefinierat antal klipp från anonyma konton, som gör det till ett problem. Märker verkligen inte alla andra hur allt smalnar av i sin definition, för att helt inrikta sig på att bara omfatta SD och hur de spridit sina roliga klipp? När det nu blir svårt för aktivisten att faktiskt försvara det konkreta exemplet med dockklippet, så blir det så uppenbart avslöjande att det blir obekvämt, när allt lyfts upp, i det blå, med flummiga begrepp som pumpar ut enkelriktat,
skeva urval, tillför kontext, vill skapa en falsk övertygelse. Nu ska även helt nya begrepp som vit och svart propaganda smetas på, bara för att klassa saker som andra partier gör för vitt och gott, och det SD gör som ont och svart. Kan verkligen inte på smetningen av smutsiga retoriska epitet bli mer uppenbar än så här? När sedan konkreta förslag presenteras för aktivisten, för att om möjligt försöka förstå vad han faktiskt själv påstår, så kommer man tyvärr aldrig närmare. Då handlar det om missförståndet att det antingen skulle vara eller inte vara, och att det finns ett spektrum. Vad aktivisten inte säger, är att han gärna sitter som grindvakt, för vad som är det, och inte. Det ska bli svårt med enskilda exempel, eftersom det minskar hans egna möjligheter att verkligen förklara vad han själv påstår. Det är nämligen problemet för honom med det initiala dockklippet. Ser man det, går det inte alls att ens tro att det är en vanlig dag i Malmö. Så enkelt och konkret är det. Nu ska det istället hänvisas till experter, när det gäller fina gränsdragningar. Något som han själv inte hade några problem att anklaga SD för, utan att egentligen kunna presentera några som helst belägg för det han själv påstår och tolkar. När sedan podden högläser och citerar ur ännu en trovärdig källa, så skrattar aktivisten bara och blir obekväm i att hans egna definition av desinformation ifrågasätts. Då kommer såklart det svepande, forskning och experter, fram. Utan att som vanligt citera några som helst forskare eller källor för enskilda studier. Senare i poddavsnittet kommer sedan klippet upp igen då Stjärn har förberett den mycket viktiga delen. Varför inte aktivisten visade klippet direkt när han pratade om det under intervjun med Wallerstein? Vi lyssnar på dialogen. Jag har en väldigt kritisk fråga som jag har grunnat på, egentligen. Resten bryr mig inte så mycket om, för SD kunde varit mer transparenta med vad de gör och sånt där. Så en släng och sleven kan de ha om de har sagt att de inte, du vet, och så visade det sig att de själva verkar ta ett par grabbar som håller på. Men i programmet, och det var det Omar tog upp, det här Durka Durka Jihad Jihad. Ja, men det jag tänker är så här, hade det varit Uppdrag granskning som gjorde detta, och nu kommer det svida här för nu tar upp konkurrenterna som bra exempel. De hade nog visat detta i tv-programmet och förklarat, alltså visat kontexten, vad är det vi pratar om? Så brukar man, alltså jag känner fler som jobbat på programskning, Ola Sandstig och Petter Ljunggren och så här. Och så här, det de har sagt till mig är när man är ute och krigar på barrikaderna eller, men man skriver liksom en journalistisk artikel och ska köra, var väldigt noga med show, don't tell, alltså det här verkligen visa det du har och för, liksom verkligen. Och kan man inte riktigt visa hela vägen och övertyga tittaren, då får man gå tillbaka till ritbordet och fundera lite till över det man har. Och jag blir så här, liksom, min konspiratoriska sida i mig tänker så här, varför visar man inte vad det egentligen handlar om? Du förstår det jag tänker? Att man vill liksom, okej, det här är vad ni delar. Du tittar på den här videon. Är detta Malmö? Och då kan tittaren också förhålla till, vad är det vi pratar om? För jag blir lite sådär, jag tänkte ju först, shit, vad är det nu de har spridit för någonting? Och sen, det tog mig 3 dagar innan jag fattade att det var den videon det handlade om. Men då känner man sig nästan lite lurad. Men... inte bara det. Jag tror att Wallerstein under intervjun visste inte vilken videoklipp du pratade om. Och det också var lite konstigt. Ja, han försvarar den ju i alla fall. Men bara för att jag ska kunna svara på din fråga. Ja, så varför visades den inte? Ja, show, don't tell. Det är, ja. Så jobbar vi också. Jag är inte säker, vad är det vi har tellat? Jag tänker att den här videon som blev om Malmö, det blev en stor diskussion sen när folk såg vad det handlade om. Varför har inte ha med några sekunder av det i tv-programmet som exempel? Du menar som exempel på att det alltså, kommer från Team America? Ja, men det klippet ni pratar om, att man visar det i tv-rutan, det är det här vi pratar om. Och alltså, tittarna ser det, och då blir det ju en kontext direkt. Ja, just det. Du tänker på i intervjun med Wallerstein. Exakt. Då. Ja, just det. För att det var ju en referens där jag försökte ge honom exempel. Det kunde man ju...
kanske har gjort. Jag spelade ju upp flera klipp för honom, hade förberett ett antal klipp. Och så. Syntes de i programmet? De syntes ju i programmet som man hade... Eller, nej, det hade inte synts i del 1, det stämmer. Och det var för att det var ett exempel. När han pressade mig på att få fler och fler exempel så tog jag ett till exempel för att tillmötesgå honom. Och det är klart att det hade varit tydligare om vi hade visat det klippet. Samtidigt, det där var väl en balansgång mellan att liksom redovisa hans bästa argument och ge honom utrymme och lägga ut texten. Ja, jag skiter i Wallenstein. Jag tänker på tittarna. Att här kommer det påståenden och man vill ju veta, okej, okay, vad är det de har delat? Och det blir så... Jag är helt säker på att du på granskning, de hade visat klippen. Det är det här vi pratar om. Det är det här som har spridits från det här kontot. Så här många retweets eller likes har det fått och de här kommentarerna, eller vad det nu gav för effekt. Alltså redovisat en bild för tittaren och sen tagit sig vidare därifrån. Det är där jag blir så där. Fan, det här... Man blir... Ja... Ja. Jag skulle också säga att... Får jag svara på det? Ja, absolut. Ja, absolut. Chans mest kritiska fråga här. Ja, vill jag ändå svara. Vi gjorde ju en tydlig uppdelning mellan första och andra programmet. Och där... Jag tycker du lyfter en viktig fråga. Så, men i första programmet så har vi ju väldigt tydligt fokus på Riks. Och vi touchar liksom det här med Trollfabriken. Men det är först i andra programmet som vi får se vad det är för innehåll på trollkontorna. Det teasas bara lite grann i första programmet. Så att den här intervjun är ju kopplad till första programmet framförallt. Samtidigt som jag då ska ge honom de här exemplen så han kan svara på kritiken om Trollfabriken eftersom vi touchar den i första programmet. Men du har exemplen med dig när du tog upp dem för honom? Jag hade inte möjlighet att spela det där exemplet. Men ni kunde väl bara klippt in det, tänker jag. Och lagt det bara, ja, och det är så här, vi klipper gärna inte i ansvarsintervjuer eftersom det ofta då också blir en diskussion om att vi skulle ha fullklippt. Så att vi har en princip där vi aldrig, eller vi kan klippa i dem för att korta ner dem liksom, men ska alltid redovisa de bästa argumenten. Och man kan vi ta det efteråt. Eller ta det innan intervjun, bara alltså, 10 sekunder. Vi har en princip att inte tillföra kontext. Men absolut att... Vad sa du, ni har en princip att... Att inte tillföra kontext om man sitter med en... Fast det gjorde ni, kan man säga. Vänta. Att inte tillföra kontext. Nej, men det jag menar då är att vi har en princip att inte så här, om jag sitter och intervjuar dig och ställer kritiska frågor och sen så mitt i efter ditt svar så klipper jag och sen så lägger jag en speaker, berättar röst där jag peppar. Aha, okay, du menar inte framar på något sätt. Så framar jag det ju. Och sen så kommer jag tillbaka och sen så låter du... Men för jag tänker, för det har blivit en väldigt kritik dum, liksom. Och just den här har blivit väldigt mycket kritik som vet många hoppar till på. Och jag tänker att det öppnar ju för en väldig kritik mot det. Många börjar misstänka att hade folk sett den, där hade folk alla fattat att det var satir och inte var så hemskt. Att det är därför TV4 inte visar den. För att det normala är om jag kritiserar någon för något. Här har jag en bild när Åhman springer naken och pissar i Sergels torg mitt på natten. Men jag visar inte den för tittarna, men han ska kommentera den och den här jätteskandalen. Och så kanske på bilden det är 25 andra fotbollssupportrar och det är något helt annat ärende. Okej, det var inte den kontexten som alla tror. Ja, men du vet, alltså folk kan känna lite lurade där. Jag förstår vad du menar. Jag tror att det som hände var att vi heller också inte för oss är det där ingen stor, det är inte det granskningen handlar om. Mm. Sen tror jag att så här, när man gör en sån här granskning som får så mycket uppmärksamhet då är det tiotusentals, hundratusentals ögonpar som analyserar och hittar allting och det debatteras och det dras. Och det blir alltid, det är inga fakta fel som jag känner till som uppmärksammats. Det blir alltid saker som kritiseras, saker som vi kanske trodde var tydliga, som inte var tillräckligt tydliga. Om det där var en sån grej där folk hade velat ha tydlighet, då kanske vi skulle varit tydligare där. Jag tycker inte att det är ett jättestort problem ändå i och med att det inte handlade om det. Men sen är det klart att om det blir en otydlighet, om det sen kan användas för att misskreditera granskningen, så blir det ett problem. Jag tror generellt som en mediekonsument så vill man nog förstå liksom, om någon har gjort något fel, då vill man verkligen tänka en rättegång, du vet. Man vill verkligen visa i detalj, så här uppfyllde du rekvisiten för det här brottet. Och lite här har vi ett påstående, ni har liksom vilselett, spelat oschysst.
i det demokratiska samtalet. Men då vill man ju verkligen se vad exakt är det de har gjort och så att man verkligen kan följa. Det är lite fast, den jag far efter. Fast den bevisledningen sker ju i programmet. Och det är det som är skillnaden mellan delen av med Wallerstein. Där ger vi ju honom utrymme att ge sin version och ge sitt svar. Och vill inte klistra på och framea och ge liksom kontext. Så det för, man har sett programmet, man har sett de bevisen som läggs fram och sen har man, får man höra vad Sverigedemokraternas kommunikationschef har att säga om det. Ja. Om det blev otydligt så skulle det kanske varit tydligare, men ja, det ändrar ju inte helheten. Nej, jag tror ni hade haft det mycket lättare om, säg att ni hade ett par, tre sådana här riktigt rök, kanske inte Durka Jihad var den vassaste, men det finns säkert, men de har väl spridit tusentals klipp, tänker jag. Det borde ju gå att hitta ett par, tre sådana här där folk, där man ser liksom att ja, men här, det här känns inte, den allmänna uppfattningen om desinformation eller att man fulspelar. Hade man haft några två, tre sådana exempel, det här har postats från folk som jobbar på kommunikationsavdelningen betald av SD. Jag tror man hade haft med sig folk på ett helt annat. Det öppnar väldigt mycket för en kritik. Jag tror, det är min femcentsanalys, men jag tror det öppnade väldigt mycket för... Jag tror också en del av kritiken eller motståndet mot den granskningen handlar om oenighet om språk egentligen. Det är många till exempel som kritiserar granskningen som skulle säga att det är desinformation, att påstå att det är desinformation. Det är Sverigedemokraternas som har spridit den. Men för den delen skulle jag hålla med egentligen. Att det är, jag skulle säga att det är felaktig användning av termen desinformation. Fast det är ju inte. Det är inte desinformation om det är inte falsk information, om det är politisk satir. Fast så där håller vi inte med varandra. Åsikt, tänker jag, kring vad ett ord betyder. Utan det är inte, nej. Det är inte betyder det betyder. Ja, officiellt definitionen av desinformation är felaktig information. Så det är inte för de MSB kanske och Myndigheten för psykologiskt försvar i Sverige, men generellt sett. Så det är flera forskare som, just det här när vi pratar om illusionen, och det är så vi har använt ordet desinformation. Då är liksom forskare på Totalförsvarets forskningsinstitut som forskar på desinformation, och det är även forskare vid Stockholms universitet som har liksom sagt att det här är desinformation. Sen så kan man tycka, jag menar Wallerstein etablerade och Sverigedemokraterna etablerade tidigt så här att desinformation bara är felaktig information och satte upp den definitionen. Han hänvisade till Nationalencyklopedin som inte har den definitionen, utan de har definitionen att det är felaktig eller vilseledande information. Ja, och där jag tycker kan jag hålla med också. Vilseledande information kan jag hålla med också, men det är inte memes med Team America eller AI med Magdalena Andersson som säger att vi ska förgöra Sverige. Men är du med på den här större bilden man skapar av ett engagemang som är större än vad det är? Ja, men det är väl astroturfing. Men man kan säga också det är astroturfing, ja. Man kan säga samma sak också om ni använder termen trollfabrik för att beskriva kanske tre anställda killar som bara har anonyma konton. Ja, det finns... Det kan ge en bild också att det är mycket större än så. Ja. Förstår du mig? Lyssna nu på detta, för detta är extremt. Aktivisten låtsas alltså inte ens förstå frågan om att faktiskt visa klippet med dockorna. Aktivisten låtsas då komma på att det kunde man ha gjort. Aktivisten försvarar att Wallerstein förstod vilket klipp han syftade på, eftersom han nämnde att det var ett humorklipp. Ännu en gång är det Wallerstein som pressar aktivisten, trots att det bara är Wallerstein som hävdar att aktivisten påstår att Wallerstein sprider felaktig information, och då lyfter fram exemplet med dockorna. I detta pressade läge så erkänner aktivisten att det hade varit tydligare om de visat klippet, men, som alltid ska komma, när man är påkommen med en avslöjande lögn, så flyttar aktivisten ännu en gång fokus till Wallerstein, att presentera hans bästa argument. Allt är såklart helt felaktigt. Frågeställningen är extremt klar och relevant. Aktivisten presenterar ett belägg för något som ska innehålla felaktig information. Det är självklart så att man då klipper in en bit av en scen för att påvisa vad som kan uppfattas som något som inte skulle kunna ha hänt i Malmö,
Men den här politiska aktivisten spelar dum och vet såklart att det hade varit totalt förödande för hela hans exempel och hela argumentationen. Att det aldrig kunde framgå att det skulle föreställa en dag på en gata i Malmö. När Sochang tydliggör att andra granskande program faktiskt skulle ha visat klippet, för att tittarna ska få bilda sig en egen uppfattning om vad det faktiskt pratats om, så kommer då ännu en fokusförflyttning och sidoargumentation, om att de inte klipper i intervjuer med argumentet att de då skulle kunna ha fullklippts. Det är ett pinsamt och avslöjande argument, eftersom det tidigare i programmet spelats upp klipp från de dolda inspelningarna för Wallerstein och då även för tittarna. Vi tittar. Jag skulle vilja spela upp ett annat klipp. Där det låter så här. Där två av dina anställda pratar om vad ni kallar er verksamhet. Vad kallar ni er? Alltså, de sociala mediekontorna heter Folkfabrik. Vad kallar ni er? Det var alltså inga som helst problem att spela upp klippet från en dold inspelning, även för tittarna. Är det då så att klippet med dockorna i Malmö var något som aktivisten inte hade tillgång till överhuvudtaget? Är det anledningen? Inte det heller om man tittar i det senare avsnittet, där aktivisten lyfter fram klippet och visar det. Vi tittar. Han kollar på klippen. En helt vanlig dag i Malmö. Man associerar invandrare med jihadister och även kriminalitet. Med humor. Det allting går ut på. Nu är det inte alls snack om att det ger en trovärdig och övertygande bild av att tro att det verkligen är en dag i Malmö. Nu handlar det om att man associerar en dag i Malmö med invandrare, jihadister och kriminalitet. Och gör det med humor. Det som stör aktivisten enormt. Det är mer denna uppfattning som rimligen sätter fingret på vad den politiska aktivisten egentligen vill uppnå och vad han har för bakomliggande motiv. Han har stora problem med att SD framgångsrikt, via satiriska klipp, försöker föra fram en poäng om att det finns mycket invandrare, vapen och händelser i Malmö som beskriver en verklig bild av en oroväckande samhällsutveckling. Det är just precis den bilden som aktivisten har problem med, om man tillhör klägget. Det är det som rimligen ligger till grund för innehållet och motivet bakom hela granskningen. Vidare i poddavsnittet börjar även aktivisten svamla om att inte vilja tillföra kontext, vilket inte alls är sant. Det tillförda i sammanhanget med dockklippet är hans egna uppgifter om dockor i Malmö. Och för att tittarna ens ska förstå vad det egentligen handlar om, bör detta visas upp och inte bara körsbärsplockas som att det är personer med kalasnikov på gator i Malmö. Och då vara exempel på felaktig information om hur det ser ut på gatorna i Malmö. Det är ett klipp med dockor som pratar helt osammanhängande från en känd film, som med en komisk och rimligen förlösande poäng skulle kunna handla om Malmö just på grund av många invandrare och förekomsten av vapen i staden. Precis som lyfts fram, hade det varit en helt naturlig del i programmet, att aktivisten visar klippet i just det sammanhanget det nämns. Men det hade förstås varit helt förödande för aktivisten, eftersom ingen har kunnat tolka dockklippet som en vanlig dag i Malmö. Det är nämligen en del av just humorn i klippet. Att man förstår att det inte är det, men att om problemen och massinvandringen i samhället fortsätter, så skulle det kunna vara det. Det är helt enkelt exempel på mycket viktig opinionsbildande satir som måste få finnas i ett öppet och demokratiskt samhälle och som bara ska kunna förbjudas i Nordkorea. Det komiska och totalt motsägelsefulla som aktivisten även slänger ur sig när han själv redogör för alla opartiska fina journalister vi har i vårt land är att han faktiskt lyfter fram att det är vilseledande att inte visa all information man har tillgång till och i just diskussionen med det utelämnade dockklippet. Kan verkligen inte motsägelserna bli mer tydliga och uppenbart pinsamma för aktivisten? Vi lyssnar. Ibland när man ska attackera journalister så säger man så här, ingen kan vara objektiv. Och det är helt, helt sant. Mm. Det är typ det första man får lära sig på journalistutbildningen. Så här. Ingen kan vara helt objektiv, det stämmer. För så fort du väljer vinkel, så fort du väljer liksom inriktning så blir du subjektiv.
i någon mån. Sen kan man sträva efter att vara mer objektiv. Mm. Och framförallt så kan man vara opartisk. Och man kan sträva efter att liksom höra alla sidor och försöka liksom efter bästa förmåga ge en så korrekt bild av verkligheten och sanningen som möjligt genom att redovisa all information och väga och prata med experter och liksom inte undanhålla någonting. Mm. Det är journalistik. Men när man tar det här liksom, ja, men ingen kan vara objektiv, så därför så tänker vi strunta i att ens försöka. Och så säger man att ja, men då kan vi vara partiska, vi kan vara liksom, göra helt vinklad liksom, opinionsbildning och kalla det för journalistik. I min mening så, alltså, man kan debattera vad som är journalistik, men det är i vart fall inte bra journalistik. I så fall är det dålig journalistik. När man inte följer sig... när man inte är opartisk och när man inte söker en liksom sanning eller en korrekt, framförallt en korrekt bild av verkligheten, när man inte redovisar alla sakomständigheter, då börjar man också tangera vad som verkligen faktiskt är desinformation, för det blir vilseledande om du berättar allting och så utelämnar du en detalj men den detaljen är jätteviktig för att liksom förståelsen av helheten. Då blir det ju vilseledande. Även om allt jag säger är sant, så blir det vilseledande. Det är bara kallt konstatera att enligt aktivistens egna definition så är just utelämnandet av det verkliga satiriska dockklippet i sitt relevanta sammanhang ett helt uppenbart exempel på vinklad och vilseledande desinformation. Kan det verkligen inte bli tydligare för hur aktivisten verkligen vrider och vänder på sina egna begrepp för att passa sin egen agenda och politiska aktivism, men faller helt pladask i sina egna utläggningar och uppenbara undvikanden? Märk även hur aktivisten försöker förminska allt genom att motsträvigt erkänna att de kunde varit tydligare, men urskuldar med att fokuset inte alls var det. Fokusförflyttning med lögn, ännu en gång. Wallerstein krävde exempel på felaktig information, och det var aktivisten som drog fram dockklippet, som han inte bara argumenterade för var en felaktig bild med män med turbaner, utan även att det specifikt var en kalasnikov som var ett problem med Malmöbilden. Det var alltså i detaljerna som det avslöjades att det inte bara var något han drog fram ur hatten, som han själv försöker ge sken av. Som Chang lyfter fram så hade det varit bra om aktivisten hade kunnat lyfta fram ett par klipp som faktiskt innehöll desinformation och inte var humoristiska eller satirklipp, men hela det resonemanget visar att aktivisten och hans infiltratör inte hade något vettigt att komma med under hela den tiden som de verkligen befann sig inne i den påklistrade och påstådda trollfabriken. Vidare i programmet kommer sedan en diskussion om själva begreppet desinformation, och mycket riktigt handlar fortfarande det om att avsiktligt och medvetet sprida felaktig information, men här vägrar såklart aktivisten att erkänna det, eftersom hela hans avslöjande bygger till stor del på att det är han själv som påstår något annat. Aktivisten ska då hänvisa till flera forskare, men som vanligt när det kortet dras av en politisk aktivist så refereras inte vilka specifika studier det skulle handla om, där exempelvis komiska dockklipp med antydan om en verklig plats har påverkat personer att tro på att det är på riktigt. Så för att avsluta granskningen, så undersöker vi faktiskt hur mycket det pratades om desinformation i programmen. Enligt aktivisten ska det vara någon gång i varje avsnitt. Vi plockar några scener från första avsnittet. I sina arbeten har de fått se från insidan hur Sverigedemokraterna byggt upp ett system för att sprida desinformation och propaganda. En trollfabrik är just en fabrik där man producerar desinformation. Falsk information som sprids på nätet, som artiklar och klipp från obskyra nyhetssajter. Det handlar om desinformation, vilseledande information och propaganda. Det vi kan säga är att några av de här aktörerna gör det med ett ont uppsåt. En trollfabrik. Riks producerar propaganda och missvisande information. Anonyma trollkonton på kommunikationsavdelningen sprider materialet vidare på ett sätt som gör det till desinformation. Är det inte tydligt att de påklistrade begreppen verkligen ska tryckas ner i halsen på tittarna?
Det som senare presenteras som att det inte var så avgörande i granskningen. Märk väl att informationen som spelas upp flera gånger kommer från ett annat mediebolag i kläget. Så vad handlar allt det här egentligen om? Varför vrider och vänder aktivisten på svaren ju mer han konfronteras med uppgifterna om dockklippet? Varför skylls det på Wallerstein för hur samtalet förlöpte? Varför erkänner inte aktivisten bara att det var ett mycket dåligt val av klipp för att belägga sin anklagelse och sin egna hemsnickrade definition om desinformation och hans grund för trollfabrik? Varför alla bortförklaringar, undanflykter, fokusförflyttningar och svammel? Därför att det inte finns substans för det. Det går absolut att diskutera många övriga aspekter som tas upp i avsnitten. Om anonyma konton och hur SD förhåller sig till sina samarbetspartier i de avtal som skrivits om det. Det går absolut att ha en öppen diskussion om hur politiska partier opinionsbildar via nya tekniska plattformar och hur det kan bli tydligare för alla partier om vem som är avsändare. Men här har inte den så kallade opartiska aktivisten ens försökt att belysa andra partiers gråzoner. Det finns ingen vilja att lyfta diskussionerna som vanliga samtal. Det är ett direkt och otveklöst utpekande av just bara SD för att smutskasta just deras sätt att agera på nätet. Men, vill man ta reda på om det är en opartisk journalist eller en politisk aktivist det handlar om, finns det alltså stora möjligheter att syna en specifik uppgift och hur aktivisten hanterar situationen när han blir konfronterad med den över tid. Poängen med hela detta avsnittet är att omsätta mycket av det vi tidigare gått igenom, som förklarar varför det finns bakomliggande motiv till hur personer agerar, och att det vid deras egna utsagor lätt går att syna och ta reda på vad det skulle kunna handla om. Det är konfrontationen med uppgifter som det avslöjas att aktivisten bortförklarar, flyttar fokus till helt andra saker än de som just den diskussionen handlade om, lägger över skulden på Wallerstein, undviker konkreta detaljer och börjar vilseleda med andra övergripande begrepp som inte ens går att tillämpa på det specifika dockklippet. Ur ett vittnespsykologiskt perspektiv finns det ingen som helst tillförlitlighet i uppgifterna eftersom de ändrar sig från gång till gång, vilket blir tydligt när källmaterialet finns att tillgå. Där flödet i diskussionerna helt vittnar om ett tydligt orsakssamband. Beläggen som aktivisten lämnar har helt enkelt ingen rimlig substans, vilket gör att trovärdigheten i granskningen helt försvinner. I detta fall är det utan tvekan frågan om en politisk aktivist som försöker att klistra på epiten trollfabrik och desinformation på SD och deras humoristiska opinionsbildande framgångar på nätet. För de som tror att detta var första gången som aktivisten gett sig på SD, så går det enkelt att leta upp ett minst lika uppenbart avslöjande när samma aktivist försökte Breivik smeta begrepp på SDs Mattias Karlsson för något år sedan. Fruktansvärt smutsigt agerande redan då. Det farliga med vad som nu hänt är att aktivisten på sitt slingrande och svamlande sätt har låtits tagit ägarskap över begreppen och definitionerna av de påklistrade orden. Problemet blir just att bjuda in aktivisten till samtal, presentera hypotetiska definitioner och sedan låta aktivisten bestämma om det är det ena eller andra. Då låter man aktivisten vara grindvakt för vad som ska klassas som desinformation eller trollfabrik. Här hoppas jag att det går att föra fram lite konstruktiv kritik. När det är frågan om politisk aktivism som i detta fall, är det mycket bättre att lägga över bevisbördan på aktivisten. Det är lite som podden lyckas göra på ett bra sätt, när de menar att det är vi själva som ska tolka innehållet. I just exemplet med dockorna i Malmö är det exempelvis bara lyfta fram att 10 personer har sett klippet och ingen av dessa har en uppfattning om att det skulle tolkas som en vanlig dag i Malmö. Då blir det aktivisten som måste övertyga och förklara varför alla dessa 10 har fel. Han får då presentera forskning som styrker att ett uppenbart motsvarande satirklipp har vilselett personer att tro att det verkligen är en dag i Malmö, samtidigt som de även får möjlighet att förklara om de vet det, men samtidigt förstår poängen med att samhällsutvecklingens förlopp skulle kunna visa det.
Nu är det tydligt att inte övrig media ens är intresserade av att syna denna överdrivet dramatiserande granskningen. Det totala efterföljande drevet på alla dessa vaga uppgifter vittnar också om hur planerad hela påverkanskampanjen var från Klägget. För alla er som undrar vad detta har med Palmemordet att göra, så är det bara att ta en ordentlig funderare på hur Klägget lyckades att peka ut Engström som gärningsman för några år sedan. Det är nämligen precis samma Klägg. Såna raljerande påståenden om hur politiker och MS-media skulle kunna ligga bakom en sådan kampanj, så kan alla som absolut inte tror att Engström var inblandad i mordet, fundera på hur viktiga parallellerna är för att förklara den fortsatta mörkläggningen av Palmemordet. Så vad var egentligen motivet med hela påverkanskampanjen? Uppenbart fanns det mycket knapphändigt med underlag för att avslöja något hos SD. Den överdramatiserade så kallade granskningen inleddes med att spela upp korridorsnack inifrån SD själva och blanda det med begreppen trollfabrik och desinformation om vartannat. Det handlar om att smeta på begreppen på SD, även om det knappt går att belägga att det handlar om verklig desinformation. Självklart ska programmen delas upp i två delar så de kan hävda att man måste vänta på nästa del för att kunna bilda sig en riktig uppfattning, vilket TV4 och Aktivisten var mycket snabba med. Motivet är att låta fulsmetningen sjunka in och låta drevet eskalera och dras igång ordentligt. Ofta görs detta med stora penseldrag för att man sedan ska kunna se vad som egentligen fastnar och sedan lägga fokus på just det. Reagerar de andra partierna i samarbetet, då är det där fokuset läggs och citaten från partiledarna ältas i alla nyhetssändningar i flera dagar. När sedan båda avsnitten har sänts och det visar sig att det inte ens går att knyta konton till SD och att andra blivit helt oskyldigt utpekade, så är det bara en del i hela påverkanskampanjen. Det handlar nämligen om att skrämma människor. Vem vill rösta på SD om det finns en risk att drevet stämmer? Vem vill då själv råka ut för ett drev? Tror ni det är en slump att Aktivisten inte blurrade de SD-anställda? Att de använde personernas riktiga förnamn? Det är för att skrämma alla som vill rösta och stötta SD. Varför tror ni Henrik Jönsson blev Putinsmetad tidigare? Varför tror ni Aktivisten visar upp en massa konton och klipp? För att klumpa ihop så många som möjligt i en trollfabrik. När sedan Aktivisten sitter och hela tiden ändrar på definitionen och vad begreppen egentligen innehåller, då blir det Aktivisten och MS Media som försöker klä sig i en grindvaktsroll, som gör att alla som tidigare stöttat SD blir väldigt osäkra i vad de egentligen kan, får och vill göra, för att undvika att dras in i ett drev. Här måste SD berätta och folkutbilda om hur detta drev verkligen gick till. SD borde förstått hur det kunde utspelas, efter att blivit säkerhetshotsmetade redan inför förra valet. Hoppas verkligen att analysarbetet överväger dessa konstruktiva förslag, annars är risken stor att samma smetningar upprepar sig ännu fler gånger framöver. Nu har MS Media redan planterat trollfabrik, desinformation och ryska påverkanskampanjer på SD. Jag menar även att kunskap och folkbildningen i vad som pågår är en nyckel till att locka till sig ännu fler väljare, men det får vi redogöra för i ett annat sammanhang. Som sagt, så var denna mycket utförliga demonstration givande och kunskapshöjande kring en specifik uppgift och en utsagianalys över tid, så lämna en kommentar om du vill se mer. Då kan vi enkelt fortsätta denna säsong, när möjlighet ges. Framöver kommer vi återvända och fokusera på det fortsatta nystandet i Palmemordets initiala händelseförlopp. Det är då vi fortsätter att förklara omständigheter och bakomliggande motivbilder.